När covid-19-krisen drabbade vårt samhälle så förändrades allt. Men naturen, den fanns där. Det förlängde våra vardagsrum och det erbjöd ett stillsamt livsutrymme där vi kunde få plats för vandrande möten, för motion och för lek. Nu när naturen behövs mer än någonsin så tar vi på oss uppdraget att visa ännu flera vägen dit. Dessutom har våra förskolor i ur och skur som varje dag ser till att barn får lära känna naturen även ditt stöd till andra förskolor som vill använda mer utomhuspedagogik. För friluftsliv har aldrig varit så viktigt som just nu. Tack för att du är medlem, för att du hjälper oss göra naturen och friluftsliv tillgängligt för alla. Du gör skillnad.